projekt Helios då och ligger i ungefär strax under 8 miljarder. Så det är ju en rejäl investering det handlar om. Och i dagsläget är det cirka 1450 entreprenörer som är här. Det är ju en utmaning och så det är ju liksom ett driv man vill ju framåt, utvecklas på alla sätt och vis, både företag och personligt. Och som sagt, ett sånt här jobb gör man bara en gång i livet. Så stort är det ju. Ingen dag är en andra lik och det gäller att man har lyhörda medarbetare som tål att det blir förändringar och omplaceringar och diverse saker. Samt att man får hjälp från SCA också med mycket. Och de här platserna var kvar nu där vi jobbar, så är det lite trångt på vissa ställen som typ fiberlinjen. Ja, det fungerar bra på våran sida här för vi alla känner varandra och vi jobbar bra tillsammans.